Välkommen till Micke Törnbergs prat och snackefilm. Idag är det söndagen den 5 februari 2023. Och nu ska vi prova den nya glassen. Den nya glassen, den är mini-variant av den här Magnum. Men... Ja. Men, gillar det här videoklippet, tryck dem upp, tryck på din klockan, så kommer mina filmer så småningom. Så att, men, tryck dem upp, tryck på din klockan, prenumerera på min kanal om ni gör det. Det kommer mycket filmer så småningom. Varför inte ni prova olika hamburgare från Max, från Burger King eller från CK. Finns på min YouTube-kanal. Och det har jag andra saker som jag provat. Till exempel Halloween-dricka som jag provade för 2 år sedan. Och sen har jag även en ny julmust jag provat. Och jag har provat lite andra saker. Det heter Trocadero-must heter den. Det finns också på min YouTube-kanal. Men jag ska inte underhålla det längre. Än jag ska. Men idag är det ganska vinter ute. Det är ganska mycket. Det är ganska... Nu snöar det inte. Som det har gjort. Har du sett här? Idag... Nu är det... +2,4 minus ute. Det har varit kallare. Igår var 9 minus. Ska se om man kan se här. Ser ni? Grantalet där. Men det var för mig. Det är lite snackefilm. Och jag kommer fortsätta mitt snackefilm nu. Jag kommer fort den här först. Så jag återkommer snart. Japp, men då fortsätter jag min snackefilm. Idag är det söndag, det är den 5 februari 2023. Jag ser en film på YouTube. Om en film med Kodo mig. Som heter... Mario träffar olika sensor och eller andres också andra inte sensor. Men ja, det är allt som jag har att erbjuda idag. Sen kommer en annan speciell film också som jag kommer filma. Några minuter. Men den här filmen är pratfilm. Det här hos den här glassen. Mini Dime med glass från GB. Men ha det bra nu. Hej. Tryck dem upp. Tryck på ringklockan. Prenumerera på min kanal om ni gör det. Det kostar ingenting. Så syns vi sen. Så småningom en annan video. Hej.